Ja. Vi kan ju prata nu när du om höga klackar. Det kanske är något för dig nu. Ja, det är det definitivt. Söndagen imorgon alltså. Söndagen imorgon ska vi faktiskt prata om höga klackar. Jag ska bland annat få lära mig att gå väldigt jobbigt. Är du inte bra på det då? Eller? Nej, inte jättebra på det. Okay. Jag är lite så här, men det blir spännande. Det är jag måste ha fusklapp, det är så mycket imorgon. Ja. Mrs. Murphy och Agent Midnight's High Heel School. Vilka namn, vet du? Ja, visst. Mrs. Murphy, ja. Ja, men det är lite coolt. Så, och så ska man då våga vika, kolla där, man ska våga vika lite på rumpan. Oj. Ja, det ska vi lära oss hållningen imorgon. Där är ju helt otrolig. Ja, det har ju ni. Slipper ju ni det där alltså. Ja. Mm. Sen kommer Jens Hult, snickaren, som ju kom fira Idol. Det stämmer, precis. Efter Kevin. Ja. Och då med sin nya skiva. Ja. Som man har snidat till. Vad kul, va? Ja, men bra där, Jesper. Ja. Och vår studioman, Karo, är lite kär. Karo skrattar också, ja. Är hon kär i honom? Också till, ja, tråkigt att inte hon jobbar imorgon. Nej. Sen är det då Sveriges mest okända fashionista, Fredrik Robertsson. Jaha. Otroligt cool. Han köper då skor för massor med tusenlappar. Han har såna här superdyra 30 000 kronors par som han aldrig använder. Han sitter på front row i såna här exklusiva visningar i Paris som man bara ser på film. Med George Clooney och Brad Pitt och lite sådär. Coolt. Det är fräckt. Ja. Det måste man ju säga. Så att folk lånar massa grejer av honom. Men visste man inte riktigt vem det var, Fredrik? Absolut inte. Nej. Undrar vad han hade sagt om min outfit idag. Inte så mycket kanske. Men... Jo, funkar. Ja. Funkar fint. Det är vår. Ja, precis. Ja. Fin kombi av färg. Ja. 24-åriga Nils, han bor i en liten låda. För att protestera mot att det är så svårt att få någonstans att bo när man är ung. Låda på jul. Som man kallar för stadshuset. Lite fräckt. Kommer Amelia Damo... Men du, den där lådan, alltså det skulle vara intressant att se hur det var att bo i en sån. Alltså verkligen, kan man husera en sån där? Ja, men precis. Vi kommer rulla in den här imorgon. Jaha, den kommer hit? Okej. Okay. Ja. Jag tänker att man får väldigt sällskräck, men det är ju häftig protest. Ja, så det är roligt verkligen. Att prata om honom. Ja. Ska vi prata lite lycka med Amelia Damo, Sanna Lundell och Stefan Einhorn. Prata om när man blir lyckligast. Det har kommit någon undersökning som visar att man blir lyckligare kring 60. Det tycker jag känns väldigt skönt. Att det är bra, det är bra. Det är tryggt. Ja. Och så lite skrattyoga och annat. Härligt. Ja. Det låter ju som ett väldigt späckat program. Ja. En välmatad krabba som Steffo skulle ha sagt. Men du, lycka till imorgon. Jag ska kolla.